Märkte ni på Melodifestivalen på finalen? Jag såg faktiskt den, inte hela, jag såg jag slutet. Jag såg hela. Ja, för jag, Ola har så här stor slager ikväll där han sitter själv i sin etta på Söder och kollar på slager. Va? Är det sant? Ja, ja. Sånt, ja, det gör Ola. Han ja, kollar det... även på det när det inte är säsong. Han spelar in och tittar igen. Han är så här vid gammal VHS. Men det ser man på han. Ja, men så jag kommer dit. Och i slutet så ser jag så den här killen, vad heter han som leder? Per. Nej, Palme, Rickard Palme. Ja, just det. Nej, men vad heter han? Rickard Sjöberg. Nej, Olsson. Rickard Olsson, okej. Okay. En Rickard. Och Marie Eitlins Serneholt, vars namn jag bara kan. för hon är lite mer minnesvärd. Hon har en manlig ram, tycker jag. Men de står där. De står där i slutet och sen så sveper kameran så här in och så står han och håller en så här stor svart stång i handen. Såg ni det? Nej. Och jag bara, vad gör han står och håller i handen liksom framför sitt kön, en stor svart stång. Och sen så lyfter han upp den mot tvn från skrevet och så skjuter han ut glitter mot kameran samtidigt som kameran zoomar ut och bakåt upp liksom i taket. Popular! Puss och kram! Hej då! Puss och kram! Och efter att då det enda jag kan tänka är att efter att svenska folket har tittat på det här i 2 månader eller 3 månader eller vad fan det nu är, så sprutar Rickard Olsson dem i ansiktet med glitter. Det är någon sorts guldkiss som kommer ut ur hans stora svarta kuk rätt i svenska folkets ansikte. Det är som att hela redaktionen vet att de sitter och gör nazism på en daglig basis och sen avslutar med att ge hela svenska folket en golden shower. Men kan inte du tycka att det är vad de förtjänar för att kolla på det där? Jo, absolut. Nej, jag tycker det var sanslöst bra och jag kommer nog börja titta på allt Rickard Olsson gör från mig nu. Faktiskt. Han gör Vem vet mest? Jaha, sprutar han tittarna i ansiktet. Oftast inte sluta med att han sprutar folk i ansiktet. Men vadå, ni såg det här, eller hur? Ni såg att han gjorde det? Nej, det var inte bara i mitt huvud han faktiskt gjorde det, utan han sprutade svenska folket med guldglitter i ansiktet. Nej, jag tror att det kan vara till ditt huvud, men man vet, jo, men jag är rätt säker på att det är. Mycket av det du säger, Aron, är ditt huvud. Det känns sant för mig.